Jag körde direkt in på gården genom den öppna grinden och stannade framför trappan, fastän jag såg att vägen och hjulspåren fortsatte längre in bakom villan. Jag gissade att garaget låg i källarplanet i nedre slänten. Snön hade noga skyfflats och skottats bort från vägen och gångstigarna. Vinklarna och formerna skulle ha dugt för en lärobok i geometri. Larsson hade hört mig komma. Han väntade vid dörren. Varje hus och hem har sin egen lukt. Doften av Larssons hus var sval. Den hade ett stänk av citron från ett bonvax eller ett tvättmedel. En erinran av piptobak och en touch av ny möbelfärg eller tätningssilikon från en badrumsrenovering. Jag la lukten på minnet. Inbillade jag mig att jag efter att ha hittat Sirje skulle kunna fastställa att hon var rätt kvinna utifrån doften. Larsson visade mig snabbt runt i villan, lovade att hjälpa till och vägleda vid behov och lämnade mig ensam i vardagsrummet. Han sa att han skulle fortsätta med sina bestyr i källarens hobbyrum. Jag lovade att se mig omkring i lugn och ro, grundligt och genom att respektera hans förtroende. Vardagsrummet var snabbt undersökt. Ett möblemang som såg obekvämt ut och som jag gissade var gustavianskt till stilen. Ett par småbord och på dem ett schackspel, en cigarettask full av torkade Marlboro-cigaretter och en askkopp, tomma vaser. På väggarna hängde trista målningar, finländska kalla landskap och två intetsägande blomsteruppsättningar. Jag lyfte på locket till pianots tangenter och klinkade med en hand fram en gammal tidssignal från Radio Moskva. Nattens mörker faller när dagen dör.